Använd din egen teknik för att få dig till ett avslappnat medvetande. Ange din Absicht att använda denna meditation som ett verktyg för att hindra coronaviruset från att sprida sig och ta bort detta virus från planetens yta. Kolla violetta flamman från dess primära källa för att placera en skyddscirkel runt dig under och efter meditationen. Be den att överföra allt som inte tjänar ljuset. Visualisera en pelare med strålande vitt ljus
som kommer från den kosmiska centrala solen. Och sedan distribueras till centrala solar av alla galaxer i detta universum. Visualisera sedan detta ljus som kommer in genom den galaktiska centrala solen och sen går genom vår galax. Och sedan gå in i vårt solsystem och gå igenom alla varelser av ljus inuti vårt solsystem. Och sen genom alla varelser på jorden. Och även genom din kropp till Judenzentrum. Visualisiera vita Elden auf An, som rensar alla människor och platser som är involverade i coronavirusutbrottet, särskilt USA. Brasilien, Indien, Ryssland och Südafrika. Visualisera violetta flamman renande all virusdödande primäranomali och alla återstående agonter, dragos,
reptil och andra enheter. Visualisera viruset som stoppas från att spridas ut och tas bort från planeten. Visualisera alla som är infekterade med detta virus som helas fullständigt. Ljusets seger.